Jag väljer att inte greppa den här pucken och få till en avblåsning. Utan fortsätter att låta spelet gå vidare. Ja, jag vet inte om hon gjorde ett rätt beslut, men hon har varit så duktig innan så. Även Storan har sina fläckar. Ljungblom då. Lidman. Hanna Olsson. Lyfter ut. Ja, det kan bli ett läge kanske för Hilla Svensson. Smart puck det där utav Hanna Olsson. Blev stressad där, den kanadensiska backen. Ljung Åkesson vänder sig om innan. Hon ska slå den där passningen. Nyligen Persson. Träffar nästan alltid. Blad perfekt. Se upp centralt inåt bakåt. Där fanns två kanadensiska för en stund. Ljung Åker. O'Neill får Hjalmarsson och Johansson emot sig. Johansson längre ner där pucken mot Mashmeyer. Där är Boväng igen. Johansson gör sin främsta insats i detta VM. Ja, jag tycker att hon gör sitt jobb helt enkelt. Den här kedjan just med Hjalmarsson framförallt som hon spelar med. De gör det jättebra tillsammans. Spelar väldigt aggressivt mot puckförare. Det behövs. Titta här, Johansson. Börjar få lite mod och självförtroende, lite kaxighet det här laget. Vi har snart spelat halva matchen, det är alltjämt 1-0. Se om en svensk är först på den där pucken. Svaret är ja, Holmgren. Vi får en avlåsning. Som sagt var, det börjar bli lite tuppkamp. Ja, men det tror jag. De känner ju att den där respekten... Man kan ta ett exempel där från... Vi var ju gjorde U18-VM och där de svenska tjejerna verkligen hade ingen respekt mot ett USA-banden semifinalen. Otroligt viktigt tror jag för dem också att komma in i det här som ett senior-VM. Men också med den känslan av att, ja men det, vadå, det är Kanada, det är USA. Är de så mycket bättre? Det syns här. Det smittar av sig. Och i det junior-VM-et... På de sidan så vann alltså Sverige mot USA och pressade Kanada i gruppspelet men förlorade stort i finalen. Andreas Karlsson, Pernilla Winberg, Ulf Hall, förbundskapten är där. Hårt jobb igen ifrån Ljungblom som är slitvarg. Ljung Åker. Hanna Olsson. Turnbull. Clark med den där passningen. Jag har spelat exakt i detta nu halva matchen. 1-0 i kvartsfinalen VM. Kanada mot Sverige. Skottet 19-7. Ja, men Kanada är inte överväldigande bra tycker jag. Mycket som vi har sagt tidigare att lag spelar mindre bra. Många gånger beror det också på hur andra laget spelar. Jag tycker Sverige gör det bättre och bättre. De ligger tajt på de kanadensiska spelarna och de vågar också när de väl får chansen offensivt så vågar de gå mot mål, hålla i pucken, få till lite av ett eget spel. Och det är superviktigt mot just Kanada för att man kan ta över matchen. Kjellvin som spelar fysiskt i den här situationen. Olsson, publiken tycker att det ska vara en svensk utvisning. Larocque. Täcker skott där, Josefin Boväng. Larocque, återigen skottäck. Boväng. Nu har alltså Kanada, Polin och de andra inne. Se upp nu. Hon är tät där. Fortsatt säker, fortsatt stabil, fortsatt trygg. Emma Söderberg fostrar i Järveds IF. Den gångna säsongen i University of Minnesota Duluth. Räddningsprocenten där för henne under hela säsongen 93,8 och det är anmärkningsvärt höga siffror. Det är riktigt, riktigt bra. Hennes karriär har ju bara gått spikrakt uppåt när hon har börjat som reserv i Minnesota Duluth men tagit över första spaden. Marie. Ja, vi träffar Emma Söderberg i nästa paus. Hon berättar just om hur det är borta på college då jag har varit i USA. Hanna Olsson, först assistenten träffade jag i morse då efter morgonvärmen som sagt. Vi har pratat lite grann om vi har inte riktigt kommit upp i våran maxprestation än och vi går in med den härliga inställningen lite grann att vi ska försöka verkligen
och göra en